Nej, jag måste igen! Jag måste stå igen! Nej. Hans jävla klor på CD. Ja, just det, inte på våran sida. Vad fan gör du? Nej, det går inte. Nu har han sin krok här. Ja. Du, det var helt, helt så jag hade tänkt mig att det hela skulle gå. Det var så jag hade tänkt mig att allting skulle gå. Ja, det var det var exakt så jag hade tänkt mig att allting skulle gå. Jag menar, du tror för lite på mig. Det är det. Ja, det var det. Vad fan gör de då? Varför fan du, jag såg ju så mör och fin ut, tror du inte sant? Ja, ja.